Hej allihopa! Nu har jag byggt på denna här nya RAM-korsetet som heter då 60216. Det är då med en långtradare. Man kan, som ni ser här, man kan gissa upp. Ja, ni ser den är lite så här, inte riktigt helt sjuk. Sen trycker man här uppåt. Det finns en lufttryck man trycker där. Bara. Det ska ju gå till så jävla. Min långtradare, den nya långtradaren. Det tog mig ungefär 2 timmar att bygga, tycker jag. Men jag byggde då, det är bara en bit då. Jag har inte byggt färdigt allt. Jag har bara byggt helikoptern och så har jag byggt den där med toaletten, som ni vet om det. Men sen har jag inte kommit så långt med kranen än och har lite kvar. Vi får se när det kommer mer om detta. Ha det gott. Hej.